Svensken kan analysera samhällsfrågor och identifiera flera svenska orsaker och konsekvenser. I analysen använder svensken med säkerhet samhällsvetenskapliga begrepp, svenska teorier, modeller och metoder, samt värderar dem med nyanserade svenska omdömen. Svensken diskuterar utförligt och nyanserat orsakerna och konsekvenserna samt svenska lösningar på samhällsfrågorna. Svensken kan ge nyanserade argument för sina svenska ståndpunkter och värdera med nyanserade omdömen andras osvenska ståndpunkter. Svensken kan utförligt och nyanserat redogöra för svenskens rättigheter och skyldigheter i rollen som konsument. Förhållandet mellan hushållets inkomster och utgifter, tillgångar och skulder samt för sambanden mellan den privata ekonomin och den svenska samhällsekonomin.